Välkomna tillbaka. Två mål alltså i den första halvleken, båda för Stoke. Och innan vi tittar på dem igen så ska vi ta och tävla. Och det är på det viset att i veckans tävling så hämtar vi snygga och spektakulära mål från alla håll, om vi så säger. Ni ringer som vanligt och röstar fram det ni tycker är snyggast. Första alternativet hämtar vi från spanska La Liga. Och detta är Antonio Pacheco i Albacete som kvitterar till 1-1 i matchen mot Celta Vigo. Alternativ 2 från Champions League i veckan. Angelos Basinas gör 2-1 för Panathinaikos i segermatchen mot Glasgow Rangers. Angelos Basinas. Och tredje alternativet hämtar vi från de sydostasiatiska mästerskapen. Malaysias målvakt Zainisam Marjan var det där i semifinalen mot Vietnam. Vilken utspark! Det var ju så det var menat. Tredje priset är tre spel. Ett gjort av teamet bakom många andra successpel. Kämpa på Roms arenor som en gladiator. Och ett actionspel som bygger på filmen med samma namn. Andra priset är två biljetter till Nackas minne på Globen 14 januari. Plus övernattning på hotell. Och en helårsprenumeration på Sveriges ledande sportmagasin. Första priset, en resa till Rom för två personer i två nätter på ett av Roms lyxigaste hotell. Åk dit och njut. Och här ser vi alternativen igen då. Ni ringer 0718 415 01 för Antonio Pacheco. Ni ringer 415 02 för Angelos Basinas. Och ni slår 0718 415 03 om ni tycker att målvakten i Malaysia, Zainisam Marjan, ska ha utmärkelsen. Hörrni, vi ska snacka den första halvleken. Vi är allesammans här som sitter runt det här bordet imponerade av Stokes insats i den första halvleken. Två mål av holländaren Peter Högstra och så här gick det till. Det första i den 18:e spelminuten. Målvakten Edershoy, holländare också han. Och bollen går ju nästan på samma sätt som Malaysias målvakt, men här hinner Peter Högstra emellan och fångar upp den och gör alltså 1-0 på det där fina viset. Ett mycket snyggt mål och Stoke fortsatte. I den 26:e minuten kommer det här jätteskottet med vänstern som ju överraskar motståndarnas målvakt, amerikanen, så till den grad. 2-0, mycket vackert mål. Ja, båda målen stilfulla som vi har kunnat konstatera, Mikael. Mycket snygga mål. Första målet är väl mer ett engelskt mål, lite slitigt mål. Andra målet är ju absolut ett klassmål. Man ser redan från första mottagningen han gör. Länge på plats och bara det här att skjuta istället för att slå ett inlägg. Han lurar en hel del där. Mm. Men det är ett fantastiskt mål. Varför har Stoke så enkelt i den första halvleken här, Peter? Spelar bättre fotboll. Det är en enkel förklaring. Jag tycker att Reading är en besvikelse för mig. Det är första gången jag ser dem och... De kommer runt på kanterna, de rullar boll och de söker sina lägen bakom deras fyrbackslinje och... Sen vågar man skjuta också. Ja, vad ska Reading göra för att ändra på det här mönstret då? Finns det någonting? Ja, jag skulle byta in två stycken nya spelare för att skapa lite balans på mitt plan definitivt. För att på mitt plan förlorar man just i den här matchen. Så att jag vet inte vad han gör, tränar, men jag skulle göra det i alla fall. Så att om man inte gör det, då har inte Reading en chans. Nej. Vad säger du då, Niklas? Som lite, ska vi säga, mitt emellan här. Du... Ja, först måste jag säga att jag är imponerad av Stoke. Jag har sett dem en gång tidigare år och det är ju inte alls samma lag som vi ser på tv idag. Jag som då Fulham-supporter sitter och tittar extra på Marcus Hahnemann i Reddings mål och han har ju ingen rolig dag. Han får inget understöd av sin backlinje alls. Och det är roligt som Mikael sa att hans gode vän här, holländaren, precis innan han berättar en liten anekdot så hände första målet. När han avslutar den så kommer tvåan. Ja, vi hoppas att vi får se lika fint spel i den andra halvleken. 2-0 alltså för Stoke efter 45 spelade minuter. Hörrni, vi ska bryta fotbollen ett stycke här nu för att använda oss av våra fyrbenta vänner hundarna. Greyhound dubbel 3 och enkel 3 har ni ju redan fått. Nu är det dags för vinn 3an minsann. Och dagens vinn 3, den hämtar vi från Braff Park. Björn, vilka är favoriterna?
I den första avdelningen så är det nummer 6, Ring Ahead. Andra avdelningen 3, Future Shock. Och delat favoritskap faktiskt i den sista avdelningen mellan 3, Overall Verdict och 4, Wonder Top. Då var det dags för loppen. Och där är de i väg, en jämn start. Det är nummer 5 som kanske inte riktigt med. Nummer 3 är bra där, så favoriten nummer 6 in i första böjen. Oj, struligt! Och nummer 3 omkull och även problem för nummer 6. Men vi har i ledningen på bort i långsidan nummer 1 invändigt, Well Thought Out, och utvändigt nummer 2, Talavera Port. 1 och 2. Det ser ut att handla om dessa hundar i den första vinteravdelningen. Nu är det nummer 1, Well Thought Out, in på upploppet som har en längd före nummer 2. Och ser ut att hålla den ända in i mål. Nummer 1, Well Thought Out, vinner första vinteravdelningen. Andra avdelningen i väg, dålig start på nummer 1. Det är nummer 2, Lens Friend, som har kommandot, och nummer 3, Future Shock. Favoriten är ju där inne i första böjen och i ledningen. Nummer 3 före nummer 2 och nummer 5 smyger med invändigt, Bubbly Roby. 3-5-2 har vi in i sista böjen. Fortfarande nummer 3, Future Shock, favoriten i ledningen. Men nu kommer nummer 5, Rubbly Roby. Vilken sväng den gör in på upploppet, har ju kommandot. Nummer 5, Bubbly Roby, vinner andra avdelningen. Sista avdelningen i väg, dålig start på nummer 2, desto bättre nummer 4, Wonder Top. En av favoriterna, den andra favoriten nummer 3, Overall Verdict, är ju med som tvåa när de svänger in på bortre rakan. 4, Wonder Top för nummer 3. Sen kommer nummer 1, Top Boy, och även nummer 5, You Lucky Chick, kommer bra in i böjen. Problem där för nummer 3 som sackar lite. 4:an är bra med, 1:an ännu bättre, kommer invändigt. Först nummer 1, Top Boy på upploppet. Men så kommer ju nummer 3, Overall Verdict, tillbaka, och det är stenhårt in i mål. Det blev nummer 3 som vann sista avdelningen. Då har vi följande vinstrekombination. 1, 5, 3 till oddset 149,61. Enkel 3, rätt rad 3, 1, 4 till oddset 61,27. Det var allt för idag, och passa på att tacka dig, Björn. Ja, nu laddar vi för morgondagen. Det gör vi definitivt. Och 16:40 är vi tillbaka imorgon. Då syns vi igen.